Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nyab och Norrvakt. Ja, första matchen med herrlaget avklarar du, kändes det? Nej, jätteroligt. Svårt att beskriva faktiskt, men det var skitkul att vara här ute och spela faktiskt. Bulan kom fram till dig en bit efter hälften av andra perioden, vad sa han åt dig? Ja, du ska in när det är fem kvar, sa han bara. Gör det redo. Och hur var känslan då? Nej, men jättekul. Ja, det är någonting man har drömt om, att få spela med killar på den här nivån som var liten. Så det är bara gott att njuta, och en sån här chans kanske bara kommer en gång i livet, så det gäller att ta den. Vad säger du om din egen insats? Ja, matchen tycker jag gick jättebra. Jag tycker jag höll bra fokus och fick fast puckarna. Straffarna var lite svårare tycker jag, men det är sånt som det. Vad säger du om utespelarnas arbete för att göra det enklare för dig? Ja, men jättebra. Jag ser att de tar en backcheck från bortre blå för att hinna i kapten. Så de offrar sig på ett bra sätt för att hjälpa mig. Dessutom utjämnas matchen trots underläge. Ja, men jättekul. Fick jag spela lite mer.